Nej, det har inte behövt, det kan inte ha behövt. Sjukskriven ett år. Ja, då är vi hos henne. Så att, ja. Tar han sig dit då, men då var han inte och funderade. Jaha, jag ska redan förbryta mig. Jaha, jag ska redan förbryta mig. Jaha, jag har en, har man den på så har man den på tycker jag. Du vill man vilja ha det så, eller jag vill ha det så. Jag vill ha det så. Ja, så har vi och skrattat på de bilderna av mössan. Ja, du är... Nej. Och så med den där glasögonen, det här ser så roligt. Var är killarna då? Ja, det är dagar på oss. Nej, de får inte göra det. Vadå? Men hörru du, vad är det för godis som funkar i diskmaskinen? Nu får du förklara det. Godis i diskmaskinen? Ja, det funkar i diskmaskinen, sa du. Nej, men där ska man bara dra. Hitt pillar upp, Sara. Det är mycket mer spännande. Se dem också när det kommer en annan miljö så de får... Ja, det är ett jobb vi drar med till den jag började ett nytt jobb och hjälper allmänningsskogar när Karin var 2 månader. Och så bara tänkte jag så här... Ja, men det var bara att vi får dit. Jag var så förtjust på hålen och tänkte att... Ja. Det är snyggt det där, tänker jag. Många kommer in här och så är det liksom... Jag vet inte, jag såg det blå här. Jag kan bara för... Nej, vi har inte det. Är det röd nyans? Det här är röd. Det är ju så. Ja, men jag tror att det är som en liten jord och så har man liksom... Så man kan använda sand. Ja. Är det kaktus för att den är taggad? Tusen tack! Jag vill röra flågkrock. Det är inget så bra. Ingen chock. Men den är... Mycket rapare. Det känns som att det... Så... Måste jag det lite? Jag och mamma kanske. Ja, men det är inte det då. Mamma vill se den där dragfrukten. Dragfrukt. Vad sa vi en liten i den väg? Det är lätt att hälla ut. Du kanske ska köpa något smörgåsrån och fejsa. Ja. Då är det förslag. Fråga, tack. Ja, så jag, det kan ju vara imorgon, men jag kan ju leva tills du är 40. Ja. Och säga att det här är min mormor, kan du säga, och då, till dina barn, för du vet att du är din mamma farmor. Aj, aj, aj. Ja, kör framåt. Oj, hej. Thank you.
var iväg och köpte en tårta innan lunch. Ja. Jag tappade bort Joel. I vatten. Jaha. Ja, det är vatten, ja. Men det är en ägg! Den är igen! Skydda mot och så att typ gräsmattan kommer in så långt på det där. Ja, ja, bra. Ja. Få upp värmen. Oj, oj, oj.
Okej. Mm. Jag har gjort det. Kom du. Nu. Bra. Nu är det. Jag väntar när jag får se. Buren på tonen och svingar. Hjärtligt en önskan vi bringar. Fyra år idag. Fyra år idag. Hurra, hurra. Ja, det är nära att gratulera. Bälte. Eller
en hårdvalja. Jag vågar inte använda sig av andra länjer. Ska du komma hit och dra på dig de här? Jag sitter på honom där. Ja, det är snicka byxorna. En bra jeans. Ja, men jeansen. Men inte där sådana. Jag får knappen och lyfta. Men det är ju inte ett näppa. Det är bara dra. Nej, du var så duktig idag. Han drog på sig byxorna och drog upp dragkedjan. Det är tomde. Han tog på sig sockarna. Båda sockarna. Men jag drar inte av med de sockarna. Det är en roligt jobbare som drar bort den där sockarna. Det är då de upp och äter sockarna. Hur länge jobbar det som utan ganska? Fristans står det. Det är riktiga. Pappa har samma märke på sin arbetsoverall. Men jag tror att de är lite doga. Ja, men det är bra. De ska vara stora. Nej, då får jag. Ja, men precis. Det är ju fyra. Jag ska dra åt rätt. Det här lite grann. Det var ju tydligt inte från någon annan. Det är någon lillebror som är ute efter att få låna hängselbrallorna. Och fy så snyggt. Va? Jag har ju också såna där brallor. Har du det? Ja, fast det är inte med något vitt. Mina är bara blå. Mina efterlajdoslåda där. Jättefint. Jättefint. Jag bokar mig hela tiden. Jag tycker att det är fin, vet du. Jag drar till det där lite bättre sen här. Ser du de så efter, va? Ja, häftigt, va? Men du, så snyggt! Åh, härligt! Här bak i ringen. Det var där för fristans. Vad snyggt! Ska jag ställa på bäntet också? Jag ska bara öppna och köra den där bak. Men det är jättevill att man bara är eller. Kul, borde kunna ha gjort likadant där, att de har kunnat en farm och det. Ja, ett gem eller någonting. Ja. Man kan trycka fast ett gem där. Eller, du vet, häftapparat. Det går ju att ta bort. Visst har ni någon häftapparat? Nej, inte vi. Men då går det där och rätta till. Sitter de bra? Ja. Ja, men det ser ut himla bra. Han kan säga. Nej, inte Anja. Jag ska ordna lite till den här bitar så att vi kan få sova och grejer. Han har kanske redan. Det finns ju hundar uppe i skumpa. Men det är ju en jättesåd. Att jag är en vanlig såd. Vad giftigt att jobba i det. Det där är jag. Det är gula. Det är lite så vid de här kläderna. Det är ju mörk. Det är ju dag nu. Det är ju sommar. Vet du hur lång sommar är? Den är jättelång. Det är tur att vi får reda på det. Och göra så att den ser bättre sedan. Jag vill ta bort det här.
För att det är så långt på andra sidan så man skulle kunna liksom sy fast alltså ordentligt på andra sidan. Alltså. Jag kan inte ha gjort alltså. Hej, så har du gjort illa dig? Va? Har du gjort illa dig? Men så, mycket bättre. Alltså, för små eller? Vill du att de säger åt att det är de där sitta på göra? Mm. Jag klippar bort det där. Jag vill inte ha dem här, men jag vet inte ej. Det var skräp från halsen. Du klippar bort de här lapparna. Ja. Det där funkar. Jag menar, är det lappar? Ja, det där funkar. Nej. Mm. Den där storleken. Men... Alltså, jag vill inte ha dem. Jag sitter bara ner på sidan. Perfekt. Fast det gör nämligen så här. Ja. Men man måste ge dig. Ja. Sitta mot dig. Och ett vattenpass. Ska du mäta mammas näsa? Det var en liten. En centimeter. Ja. Nu blir jag mäta med vattenpass. Det andra då är sådär. Och utan att jag är ute också är inne. Och kanske inte just med de verktygen. Det blir lite häftigt. Det är så uteverktyg och det här där plastet som är inne. Men som det blir.